Då är vi egentligen väldigt nära och nu är det ju fjärde advent. Och vi har ju såklart fler rim att läsa. Om 2 dagar är julen här. Chatta med den du håller kär. Fira jul världen över. Endast en anslutning du behöver. Sen vi har det fjärde ljuset. Vi hoppas att en fröjdefull helg ni ska få. God jul önskar vi på Bredband 2. God jul önskar vi alla. God jul önskar vi alla. God jul önskar vi alla. Och ett gott nytt år.